utmanar idag Björn Söder att lämna sin post som andre vice talman i riksdagen. Även Miljöpartiet har reagerat och vi har med oss partiets gruppledare Maria Färm från Harpsund. Maria Färm, varför tycker ni att Björn Söder inte kan sitta kvar som andre vice talman? Ja, vi tycker att det här är väldigt allvarliga uttalanden eftersom det handlar om att en person som är vald till ett ämbete där man ska representera hela Sveriges befolkning, andre vice talman i Sveriges riksdag, gör sådana här uttalanden och säger att samer och judar och kurder inte är svenskar. Och det känns ju väldigt orimligt att en person som inte ens vet vilka svenska befolkningen är ska kunna representera hela befolkningen. Det här är extrema uttalanden och har sin grund i att Sverigedemokraterna är ett nationalistiskt parti som har hat mot minoriteter och migranter som bärande politisk drivkraft. Extrema uttalanden, säger du. På vilket sätt då? Det här handlar ju om att Sverigedemokraterna inte bara är emot invandring och vill stoppa människor som flyr från krig och flyr för att överhuvudtaget överleva. Utan det handlar också om att Sverigedemokraterna i grunden vill göra om det svenska samhället. Och anser att många medborgare i Sverige inte är svenskar och inte tillhör det svenska samhället. Och när man översätter det i politiska idéer eller i politiska förslag så blir det väldigt, väldigt allvarligt och väldigt obehagligt. Men ni har ju tidigare accepterat Björn Söder som andre vice talman. Vad är det som har förändrats, menar du? Vi tyckte det var viktigt att följa den praxis som finns kring att det tredje största partiet också ska få talmansposten. Samtidigt så kan vi se med all önskvärd tydlighet att Sverigedemokraterna överhuvudtaget inte bryr sig om någon typ av praxis med tanke på att de valde att fälla regeringens budget genom att rösta på allianspartiernas budget i höstas. Oavsett så är det här ett uttalande som görs nu när Björn Söder faktiskt agerar i egenskap av andre vice talman. Och nu ska han representera hela Sveriges befolkning. Och det blir väldigt, väldigt märkligt om han då inte anser att Sveriges befolkning faktiskt är svenskar. Utan delar in människor i grupper på det här sättet. Maria och förlängningen också vill ge olika rättigheter till olika grupper. Maria Färm, jag får tacka dig så länge. Vi ska återkomma till dig lite senare. Men det är inte bara politiker som reagerat på Björn Söders uttalanden. Även judar och samer har starka synpunkter på resonemangen. Vem är egentligen svensk? Jag är svensk. Hur långt tillbaks då? Ja, sen födseln. Och innan dess då? Ja, då tillhörde mina föräldrar svenskar också. Jag är från Sverige. Jag födde i Sverige. Jag är från Somalia. Du känner som svensk? Ja, det gör jag. Väldigt bra fråga. Jag tror det är svårt att definiera när man känner sig svensk. Frågan har blivit aktuell efter en intervju i Dagens Nyheter med andre vice talman Björn Söder, där han just pratar om svenskhet och vad han tycker ska gälla. Han säger bland annat så här. Vi har ju till exempel den samiska nationen. De är svenska medborgare men tillhör den samiska nationen. Vi accepterar dem, men om det blir för många nationer i nationalstaten, då kan det bli problem. Han säger vidare att man måste skilja på medborgarskap och nationstillhörighet. Och på frågan vilka människor från andra nationer vi har boende i Sverige svarar han exempelvis människor från den samiska eller den judiska nationen. Ja, men bara det att han börjar resonera i termer av att är judar riktiga svenskar eller inte? Det är ju ett fruktansvärt påstående. Jag är född på BB i Norrköping och har betalat skatt i Sverige i decennier. Skulle jag inte vara riktigt svensk för att jag är jude? Vi har ju haft olika slags folk så länge Sverige har funnits överhuvudtaget. Vi har haft olika språk, vi har haft olika kulturella identiteter, vi har haft olika näringar. Och det har väl det är sånt här som vi har kunnat överleva. Både samer och judar i Sverige har upprörts idag. Så även i riksdagen. Miljöpartiet och vänstern kräver Björn Söders avgång och statsminister Stefan Löfven säger att det är förskräckligt och att Söder bör överväga att avgå.
Och så här protesterade Vänsterpartiets Rosanna Dinamarca när hon talade i riksdagen. Åhörare, om 67 år är jag 107 år. Herr talman, säger vi när vi inleder anförande. Du är inte min talman. Och Björn Söder har partiets stöd. Så här skriver Sverigedemokraternas vikarierande partiledare Mattias Karlsson på sin Facebook-sida att de nationella minoriteterna tillhör andra folk än det svenska folket. Han backas ju upp nu av Mattias Karlsson som också säger att judar inte är riktiga svenskar. Om man läser partiprogrammet så framgår det väldigt tydligt att de har såna här åsikter. Men jag tror att Jimmy Åkesson har mer hållit dem i tukt och förmaning och inte låtit dem riktigt säga vad de tycker. Men nu är som sagt Åkesson borta. Jag hoppas innerligt att det här får folk att öppna ögonen och se att detta är så extremt att det inte ryms i det jag tror de flesta svenskar anammar. Nämligen alla människors lika värde. Och nu är Björn Söder här i studion. Välkommen.